Tja! Och det är Gideon här och idag är jag här med min kompis som heter Viktor. Jojo! Och han håller på och gör så här. Det kan låta lite jobbigt. Så han ska inte få hålla på så där med den. Men, och nu ska vi köra en Minecraft-map som heter 25 room. 25 rooms. 25 rooms. Wow. Okej, får se. Okej. Hey say baby faces. Jag sa lite, där sa jag konstigt. Have render distance to 12 chunks. 12 chunks. Play on peaceful. Peaceful. Yep, peaceful. Don't change your game mode. Okej, okay, have fun. Okej, okay, men nu ska jag bara, ja, vi skulle precis spela in en när vi körde lite ja, The Dropper, och då så ändrade jag alla mina inställningar, men nu har jag fixat det. Så start, set spawn. Just kidding, you don't have to set your spawn. Set spawn with a bed is like a blast from the past, log.zip. If you don't know him, he's an awesome YouTuber. Okej, vad... Dra i spaken. Easy. Level 2. Okej, ja, det här är liksom så här, hitta spaken. Hint. The levels like... Hide in one place. Där! Hahaha! Level 3. Oh, vänta. Naha. Men den ligger på knappen då? Ja, vad smart! Smarto! Oh. Tack! Level 4. Det var bakom mig då. Vad står det där? Ja, men det var bakom mig då. Okej, okay, vänta, jag ska bara läsa för tittarna. Okej. Okay. Klicka på... Vänta, press the buttons in the correct order. Klicka på knapparna i rätt ordning. Gör det snabbt. Okej, alla ska vara intryckta samtidigt. Klarar jag det? Okej, jag klarar på första. Vänta, vad är det här? Nothing. Nä. Oh, SpongeBob. SpongeBob SquarePants. They do absolutely nothing. Eller man kanske kan... Vänta. Jag lovade att du aldrig kommer komma och klara att hoppa upp dit. Hej! Vad gör jag för något? Ingen idé. Jo, det visste en idé. Det är en bra idé. Åh, titta här fanns det. Åh, oh, diamant. Åh, oh, trickshot. Åh, oh, trickshot. Åh, block. Men alltså. Ge mig det. En ge mig det. Du måste kanske vara snabb och hoppa upp. Vänta! Nej, jag vet vad du gör. Vad? Du hoppar upp, eller lägg diamanten där. Haja! Haja! Jaha, vänta. Ska jag bara ta en diamant? Varför inte? Ska jag ta två diamanter? Oj, det här gick snabbare än. Okej, vänta. Jag klarar det här. För jag är bra. Jag är bra på sånt där. Jag var väl uppe på segen?
Vänta. Ah. Ah, jag skulle bara titta. Om man kastar ner. Ah. Jag kan inte komma ut igen. Oj. Jag såg spaken. Oh, vänta. Vänta. Vänta, jag hör någonting. Vänta. Jag hör att... Vänta, men jag tar den. Och så lägger jag den där. Och sen så gör jag så. What? Nej, jag råkade ta upp den. Den här ska ligga där och så. Nej, jag får, alltså jag får inte ta upp den igen. Jaha. Är den spaken där inne som håller upp den dörren? Men alltså, titta. Om när den här... Det är bara glas, bara glas. Nej, det är inte is. Den här kan vara hur som helst. Alltså jag vill inte ha den här. Jag vill inte ha den. Nu funkar det. Ja, nu funkar det. Japp, jag behöver nog dra ner. Vänta. Nu spaken ner. Trycker jag på knappen igen. Där är riktiga spaken. Men jag har båda neddragna och klickar på knappen. Oh! Nej, ah. Ah, jag måste vara snabb. Han precis. Inte lika enkel. Jag hör skit saker som bara ändras hela tiden. Ska du ta knappen eller? Mm. Nej. Du ska väl ta knappen där. Oj, vänta, såg du det där? Ja. Nej, nu funkar det. Nu är det inte, nu händer det inte igen. Så. Och så vart det knappt då. Det kanske är knappen där inne. Det kommer aldrig hinna. Ta bara. Ja, du hade rätt. Det var knappen där inne. Yeah. Oj. Nu är vi under vattnet. Vänta. Oh, det här är nog det finaste rummet hittills. Oh, det här måste jag vara snabb. Oh, den öppnas. Hur kunde jag komma på det där så snabbt? Man behöver så här dra dem i rätt ordning och så dem spegelvända. Den här kan bara förstöra sten. Titta. Japp. Och så på den.
Och så re. Och sen så ovanför den. Jag skulle bara ge tillbaka alla stenar. Vilka ska jag lägga på? Den? Vänta, den här kan förstöra sten. Du kan lägga pickaxen på den också. Just det. Jag tänkte inte på att jag kunde lägga pickaxen. Jaha, man behöver vara snabb. Jag står bara här uppe och kastar ner dem. Jaha, man kunde gå från båda sidorna. Yeah. Level 12. 25. Vart ska jag gå nu? Hint! You can pull level through doorways. Ah! Okej. Okay. Säkert. Vi ska nog vara med sen. Vänta. Titta. Vänta. Jag bara gör sådär. Sådär. Åh, vänta. Ja, nu ska Viktor gå hem. Då får jag köra det här ensam. Hur? Det här är konstigt. Nu drar jag. Ja, som han sa. Okej. Okay. Det här får bli... Det här får bli del 1. Så jag spelar in del 2 någon annan gång. Så ses då!